Hej! Välkomna hem till vårt kollektiv. Jag heter Emily och det här är mina rumskompisar. Hej! Hej! Vi hade en sån här liten period då vi liksom lärde känna varandra. Där vi alla hade bestämt att vi var intresserade av att bo tillsammans. Så träffades vi och hade så här campisdejter. Jag får på lite dates med Tuomas och Mikko som jag inte känner så jättebra. Om man tar trapporna upp så kommer man till våra sovrum. Här är 4 sovrum, vi har alla ett eget. Och här är vårt arbetsrum och bibliotek. Vaikka olisi koko päivän niin kuin kotona, niin voi silti nähdä paljon ihmisiä ja kokea, että on niin kuin osa jotain yhteisöä. Ensimmäinen päivä, kun mä heräsin täällä, niin mä heräsin sille, että täällä oli jo jotain vieraita. Menin hengaamaan niiden kanssa, menin pelaamaan sulista, tulin takaisin. Täällä oli ihan toinen setti jotain vieraita, jotka oli saunomassa, ja sitten mä liityin siihen seuraan. Niin. Det är en känsla av att inte vara ensam.